annan dog i hans ställe. Till den formuleringen som synes mycket god, väl vald, i överensstämmelse med alltså de här texterna. Det kanske först anknyta. Man skulle ju kunna tänka sig att man hade kallat det den dödsdömde benådad. Det är ju utan nåd. Det är Guds nåd. Och det är ju en biblisk tanke. Men om man nu tänker på vad benådad i det nuvarande språkbruket betyder när det förekommer, alltså det är associationer som man då får, då är det ju det en som har gjort någonting ont för vilket man har blivit ådömd ett straff. Så blir han benådad, och det betyder då ju att han slipper straffet. Men brottet ligger ju ändå över. Här är den stora skillnaden, att här är det frågan om att bli frikänd från brott. Som går således så mycket djupare. Och därmed naturligtvis det som därmed följer. Nu är det ju så att detta, båda delarna, alltså brottets utstryke det följer utav andra sidan för Guds nåd. Domen över ett brott är Guds dom, hans vrede och det straffet som det tillhör. Och här är det nog utav vikt att man försöker, att man sätter sig in i och erinrar sig och sätter sig in i hur det bibliska budskapet säger. Alltså, som ju ofta är rakt motsatt mot naturligt mänskligt tänkande. Man skulle tänka sig så alltså att här är det nu den gudomliga vreden. Här är det brottet som konstateras, och det är domen som är följd. Och sen kommer därefter Guds nåd, som alltså där griper in och hjälper människan ur den brottsliga ur följderna av gärning. Och befriar honom från konsekvenser.
Men den bibliska tankegången är alldeles tvärtom. Det primära är Guds stora, översvinnliga nåd. Utav denna nåden kommer hans rättfärdighet. Utav den rättfärdigheten kommer domen över synd. Ett naturligt sätt att tänka, det som är naturligt för mänskligt tänkande, det är ju också detta. Om vi nu går utifrån rättfärdigheten så skulle det egentligen vara en fullständig rättfärdighet från Guds sida, det vill säga utdömandet av det som är det rättvisa straffet, fördömelse. Men sedan kommer då Guds nåd som minskar och prutar på rättfärdighet så att den inte kommer till det. På samma sätt kan ju nåden inte upphäva rättfärdigheten och följd. Därför får det ju vara någon inskränkt. Men, säger det bibliska, evangeliska synen är det denna. Det är först någon som kommer och den kommer det. Och sen är det då det bakvända eller egendomliga utifrån det naturliga sättet att tänka. Att det är så att du man minskar på rättfärdigheten, dess vägar man blir nåden och omvänt. Utan här är det tvärtom. Ju mer nåd, desto mer rättfärdighet. Det är som en våg och två vågskålar. Där alltså ju mer man lägger den ena vågskålen desto mer måste man lägga i den andra för att det ska lägga igen. Det är ju så att frågan om en fullkomlig nåd och rättfärdighet. Nu är det den som är ställd inför detta, det är ju människan. Det är det till vilka Paulus skriver detta. Det är deras situation det frågar. Den dömde, den brottsliga syndaren är människan. Och nu är det således det egendomliga att människan är föremål för Guds nåd. Och på grund därav vi har här ett uttryck som i vår översättning är uttryckt med rättfärdighet från Gud. Och det är ju inte fel. Det i och för sig det är inte fel. Men det är liksom fullständigt steget. En sida kan man säga utav det. Särskilt till exempel i 3 kapitel 22 vers. I grundtexten, om vi nu ska gå till det, så är det ju föreligger
dikaiosine CU. Alltså Guds rättfärdighet. Och denna genitiven Guds, den kan vara, tänker man sig, eller språkligt sett kan den vara subjektiv genitiv eller objektiv genitiv. Naturligtvis också possessiv genitiv. Och nu är det frågan om det är antingen eller. Det är nu, och det är det som det inte är. Den här dubbla betydelse utav genitiven har Paulus medlet att uttrycka båda delarna. Det är således frågan om den rättfärdighet som är Guds. Den rättfärdighet som han utövar. Och rättfärdigheten från honom alltså. Och rättfärdigheten inför honom. Men det är frågan hela tiden om en rättfärdighet som ligger hos Gud. Alltså man kan inte börja, den bakgrunden som här är det att Guds rättfärdighet kommer före rättfärdighet. Då måste man gå ännu längre tillbaks till bakgrunden. Och det är ju här kommer man in på något som är ren allmängiltighet för hela skriften. Nämligen detta, man kan inte ta upp en sak, en detalj, ett enskilt särskilt problem, ett särskilt uttryck, särskild vers, utsaga i Bibeln, låt oss nu i detta fall säga i Romarbrevet, och diskutera det med dess innebörd utifrån de tankegångar som man är invand i eller som existerar i låt oss säga samtiden eller i den omgivning i vilken man befinner sig. Utan man måste ständigt gå tillbaks till den helhetsåskådning, den helhetslära, vi kan kalla det för lära, den helhetsverklighet på vilken hela Bibeln, allt vad här i Nya testamentet, att vi går tillbaks till Gamla testamentet, lever i och har sig bak. Och då får man gå tillbaks till människans ursprungliga ställning till Gud ifrån själva början. Detta ifrån i början är väsentligt ju. Man kan ju lätt lägga märke till hur detta gång på gång återkommer såsom någonting centralt, utomordentligt avgörande. Evangeliet om Jesus Kristus börjar med i begynnelsen, liksom första kapitlet i Moses i Bibeln. Och det är alltid med hänblick på skapelsen. I begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Så börjar Johannes evangeliet om Jesus med i begynnelsen var ordet. Och genom det tar allting liv till Gud. Där är Kristus förlagd. Och han har skapat hela världen och människan
var skapad till honom. Och det är den stora nåden utbredd över henne. Hon var skapad, när vi nu talar om nåden och rättfärdigheten. Hon var skapad till att leva i Guds rättfärdighet. Och det betydde i ljuset från Gud. I ditt ljus är det som vi ser ljus. Och som Johannes evangeliets första kapitel. Det var att leva i den verklighet, den sanning som var av Gud. Att således se ständigt vara fyllt av Guds sanning. Och det var utav hans liv. Det var det livet inför Gud, livet i Gud, till vilken människan var skapad. Det kallades då också för lydnaden för honom. Och det talas om lydnad här. Vi kan ju till exempel där gå till fortsättningen i en vers i det. Fortsättningen här i Romarbrevet som är koncentrerat i detta sammanhang. Det är 6:e kapitlets 16:e vers. Där står nu två saker emot varandra. Så här översatt: veten icke att om i överlämnen eder såsom tjänare åt någon för att lyda honom, är ni tjänare åt den vilken ni lyden, vare sig syndens till död eller lydnadens till rättfärdighet. Här var det således frågan om denna lydnaden till rättfärdighet, lydnaden till ett liv i Gud, ett liv i hans glädje, frid, hälsa, salighet som det gamla ordet. Och vara hos honom, tillhöra honom. Detta ordet lydnad, som här således är centralt också. Det gäller också att gå tillbaks till vad det innebär. Det är ju så att i alla språk så får ju orden så småningom glidning i betydelsen av vanligtvis en utarmning, så att det blir bara ett aspekt på den. Den ursprungliga fullheten kan man dock märka rätt ofta eller oftast i själva roten, i själva ordet. Om man går till dess sammanhang så betyder, om vi nu tänker på lydnad, så tänker man på det så något som befaller, och jag gör vad jag blir befalld, och då lyder jag. Men det är bara en aspekt utav saken egentligen. Och så som man bara tar den här aspekten, så blir det fel, för det blir
alldeles felaktig uppfattning om vad det är frågan om. En lydnad hör tillsammans med ett sådant ord som lyssna. Det betyder att höra Guds röst och att ta emot det han säger. Det är som han lever utav hans liv. Och emot vad den nådige Guden skapare säger. Alltså leva utav hans ande. På det sättet var han säger. Men nu har detta hänt. Att det som kommer närmast. Att dessa som var skapade till detta och hade fått allt detta utan nåd. De överlämnar sig på fullkomligt obegripligt sätt den stora gåtan åt en annan herre, en som hade brutit lydnaden mot Gud och velat bli självständig. Detta är också något så väsentligt här. Det är inte så att den första människan eller människorna att säga beslöt sig för att bli självständig. Det går igenom hela tiden. Absolut nödvändigt. Utan det var så att de slöt sig till en som hade gjort detta beslut. De hade, som Paulus här uttrycker det så, överlämnat sig så som tjänare åt den som var, som Jesus säger med hårda orden, mandråparen ifrån begynnelsen, i honom i vilken icke finns sanning till han eller en fader. Det är det som alltid är bakgrunden här, det är vår situation. Men alltså mänskligheten där. Jag ser in i vilken text man än hade på ett sätt som inte vars möjlighet eller icke förklaras i Bibeln, utan som står där så som ett faktum som den fallna människan helt enkelt inte kan. Liksom inte kan begripa mysteriet, hemligheten med Guds nåd. Och då hade hon således val i och med detsamma istället för sanningen. Guds sanning, så vill hon söka under sin nya Herre en annan sanning. Och det fanns sin egen sanning och det fanns ingen annan sanning än Guds sanning. Du håller allting. Således blev det som här kallas för lögn. Det måste bli en strävan bort ifrån Gud, från hans sanning till lögn. Så är det också med ljuset. Det är också det vanliga, ständigt. Också i vårt Nya Testament återkommande ordet mörker. I ditt ljus ser vi ljuset, nu kan man inte se och vandra hem mot någonting annat än mörker. Och eftersom det inte finns något annat liv än Guds liv så är det döden. Så sägs det också här. Antingen det nu är syndens till död eller lydnadens, det vill säga inför Gud till rättfärdighet.
Men så kommer den nya nåden att denna Gud, skaparen, nu icke lämnar denna mänsklighet åt sitt öde, så som den själv har beslutat, utan kallar den att vända åter. Det är således nåden. Man tar en förhållande till människan som människan själv har avslutat sig ifrån. Sen får hon del av den stora gåvan att vara ändå under Guds lag. Under den ordning som han har beslutat. Så kommer här nu detta problemet. Över denna synd, ursynden, i vilken var och en enskild människa i hela människosläktet, under vilken tid han än lever, har varit själv med. Det är ju det också grundläggande här i Nya testamentet, liksom hos de fromma i Israel. Vi är själva med i detta, har gjort detta. Under det att det är riktningen inom judendomen som vi ju ser Jesus uppträda emot fariseerna. Menar att syndafallet, det var bara Adams syndafall, det var det första. Ett exempel på hur synden kommer in och hur människan ger efter frestelsen. Men här är vi med i detta alltså. Och det är förklaringen till annars. Hur skall denna Guds frälsningsgärning, som det nu är, fullbordas? Ja, hur sker det? Det sker ju genom att han själv kommer in i denna mänsklighet. Och det sker nu genom Jesus Kristus, han som var i begynnelsen, som är Gud själv, och har hos Gud och var Gud. Alltså fick det namnet som betyder och innebär den som är och som var från begynnelsen och som är den kommande som skall vara. Där är det återigen nådens, så som det heter. I det här 3 kapitlets 24 vers. Varda rättfärdigade, gjorda rättfärdiga, förklarade rättfärdiga, utav nåd, utan all förskyllning, som det nu är översatt med. Gratis, står det. Genom förlossningen, friköpningen i Kristus Jesus, genom återlösningen i Kristus Jesus. Det är ju egentligen omöjligt att återge dessa djupa mysterier och
när försök har gjorts att uttrycka dig i lärosatser, så har det ju, om dessa varit riktiga, så har det blivit något som har förskjutit det hela. Så som till exempel detta det ställföreträdande lidandet, alltså som går ut på det, Gud är en rättfärdig Gud, eller en Gud som fordrar straff för synden. Och på den fordran finns det prutmål. Och därför så måste det uppfyllas. Och ingen kunde göra det annat än den fullkomlige Jesus Kristus, och så fick han lida det som människan skulle ha lidit för att Guds rättvisa krav skulle uppfyllas. Nå, det som ligger bakom och det som den som formulerade så har sagt är ju alldeles riktigt. Men då kommer det ju, som man ser, vet, den reaktionen, kan Gud som är kärleken vara en sådan hård Gud så att han ska kunna fordra sin egen sons lidande och död för att den rättfärdigheten skulle vara fullkomnad. Och det hade ju varit lätt att vara utan nåd stryka ett streck över allt. Alltså med denna, det kommer här alltså in en reaktion som återigen i sin tur fördunklar den djupa innebörden av den. Och skulle vi här kunna åskådliggöra det på något bättre sätt? Det kan vi ju inte tänka oss. Men man kan ju försöka liksom genom att anknyta till de bibliska uttrycken och grundtankarna. Ge en belysning utav detta. Vad synden betydde. Det betydde att således att man självmant överlämnade sig åt den onda makten och gav sig således in på en väg som leder med nödvändighet bort ifrån Gud till allt större fördärv, bort till döden. Detta kan ju icke brytas på annat sätt än att människan vänder om till honom. Men nu och försöker att göra det som är hans vilja. Men nu har ju vi genom detta vårt beslut överlämnat oss åt en Herre som har makten över oss. Vi har överlämnat oss som tjänare åt honom. Och detta kan inte omintetgöras på annat sätt än att den gudomlige själv skaparen och frälsaren kan inte finnas någon annan frälsare. Går in i denna mänsklighet och tar på sig allt sammans. Således genomlider, går in i allt vad hela mänskligheten har gjort och gör och kommer att göra av varje enskild. Allt dess lidande. Först och främst då syndens
och därigenom gör dem fria. Och det är detta som har skett. Och därom rör det sig nu. Lagen, alltså, det är den gudomliga ordningen. Den kan man inte följa. Så att det blir i överensstämmelse med Guds rättfärdighet, ett liv och Guds rättfärdighet. Man kan leda lagens föreskrifter. Här är det också en sak som är väsentlig för att få en aning om åtminstone själva djupet, det radikala i detta. Det är det att det här är inte frågan om detta att inte människor skulle kunna uppfylla lagens fordringar i sitt liv, i tanke, ord och gärning, och på det sättet ha en slags rättfärdighet. Inte så att det visar sig, som man ju gärna framställer det, tänker jag, just fick jag det så framställt, eller vi på vår tid, att Luther hade sagt det, att om man försöker att vara rättfärdig, så kommer alltid den onda lusten och synden fram, som man orkar inte. Man var inte upp till det. Men det är inte det är frågan om. Utan det är något mycket mer. Det är nämligen detta att man kan aldrig uppnå den rättfärdighet som det här är frågan om. Därför att man är dock alltfort i den ondes våld. Är på vandring, även om man lyder Gud bort ifrån honom. Det där som Jesus har uttryckt med det sättet, ett ont träd kan icke bära god frukt. Eller i Johannes evangeliet av Jesus, utan att de blivit födda på nytt. Och Paulus uttryckt en ny skapelse. Syndafallet har vi med. Alltså rättfärdighet inför Gud. Det är det här det är frågan om. Rättfärdighet inför Gud, den kan inte nås genom våra laggärningar. Utan den är utförd och den är införd i mänskligheten genom frälsaren Gud, frälsaren Kristus, som således här har tagit hela mänskligheten. Det är därför som det är så viktigt med detta. Paulus lägger sådan vikt vid denna jämförelse mellan Adam, den första människan genom vilken synden och döden kom in i världen och behärskade den, och den människa som på samma sätt innesluter hela mänskligheten i sig. Jesus Kristus tar den gudomliga livet. Och nu står det detta ordet om tron på honom. Genom detta verket så har han, som Paulus skriver i ett annat sammanhang i Kolosserbrevets första kapitel, som ju går ihop med Johannes evangeliets början och med just dessa kapitel i Romarbrevet. Det är viktigt vad det står.
Vi ska tacka med glädje Fadern, Gud, Fadern, skaparen, som har gjort oss eller eder skickliga till det heligas arvedel i ljuset, det gudomliga ljuset, som har ryckt oss utifrån mörkrets välde. Under det lever vi och lever under mörkrets välde och planterat över oss, försatt oss i sin kärleks sons rike. Alltså den sonen som är den gudomliga kärleken. Och så inte bara sin älskade sons, utan han som kommer med Guds egen kärlek. I vilken vi nu har denna förlossning och syndernas förlåtelse. Han som är den osynliga Gudens avbild. Det hänsyftas på detta om mänskligheten så skapar ju till Guds avbild. Så som en osynlig Gudens avbild är han den som här nu tar in i sig hela mänskligheten. Vi lever i honom genom korset. Och hans blodet, det är ju uttrycket för hela människan, för hennes liv. Det hänvisas här återigen till den genom vilket allting har skapats. Och nu är han först född ut av det som är döda i sina synder, följd, så att det födas är Jesu ord på nytt och nu blir Guds barn. Tron på detta, det finns alltså den möjligheten att tro. Och ingen kan ju förklara vad tro är. Men tron kan ju omfattas och vara en realitet. Och det är ju en gåva. Tro. Det är alltså detta att nu kunna överlämna sig åt honom som gjort detta som vi inte kan göra. Och därpå hänger det. Vi kan fortfarande ingenting göra utav oss själva. Alltså den som har blivit återlöst här. Han kan ju inte nu utav eget kraft. Han kan ju nu inte utav detta bli levande och rättfärdig genom att göra och åberopa lagens gärningar. Han kan inte göra det. Nu är det uppenbart att han inte kan göra det. Annat än genom att helt överlämna sig nu åt denne frälsaren Gud som är honom nära. Som omgiver honom med sitt liv. Som lever i honom. Ger sig åt honom. Och lyssnar till hans röst som ju Kristus själv säger. Där har vi denna lydnad i att lyssna till hans röst. Det betyder att leva i det. Anmärkningsvärt är ju hur som här alltid nu Paulus
hela tiden som bakgrund så av detta, skapelsen och frälsningen. Och sen vad som sägs i hela gamla testamentet, det är där man citerar. Han citerar ur psalmerna, denna 14 och 53 psalmen, som uttrycker vad den fallna människan egentligen, såsom lydande den Herre genom vilken hon följd. Det finns ingen Gud. Det vill betyda Gud är inte mer till för oss. Och Herren som inte har övergivit oss, han ser ut över världen och säger, och se om det finns någon enda, och säger det finns ingen, icke enda. Alla har det fördärvats. Endast en är rättfärdig, som det också heter i de första predikningarna som anförs i uppenbar i apostlagärningarna. Honom, den rättfärdige, korsfästen av en korsfäst. Så står vi inför korset, så som det som har korsfäst honom. Liksom vi var med i syndafallet, det ursprungliga syndafallet, så är vi också alla med i hans kors. Vi har korsfäst honom, och i denna vår korsfästelse så är det som han har tagit oss ut ur syndens fördärv och ut ur den dom som ligger i detta. Jesus sa enligt Johannes evangeliet under den sista stan, varom förgett ser man till sina lärjungar, till sina närmaste. Utan mig kunde ni inte göra. Det är detsamma som går igenom dessa kapitel här. Och där måste man upprepa detta här också. Att se dessa orden så som det betyder ifrån den grundsyn, den grunduppenbarelse så på vilket det hela vilar. Det betyder inte utan att jag är med bara, eller utan min medverkan, eller utan min hjälp. Utan det betyder det att utanför mig så kan ni inte göra någonting. Det är genom att således ta emot hans liv, han som är den osynlige Gudens avbild, som hela det gudomliga livets rikedom är givet åt människan. Den människan som utav sig själv så fort hon vill gå utanför och bara lyda sina egna instinkter måste gå vilse. Inte för många år. Det här 3:e och 4:e kapitlen pekar också i det sammanhanget fram emot det som står i 6:e kapitlet. Vad ska vi då göra? Ska vi förbliva i synden på det att nåden må överflöda? Bort är vi som har varit dött från synden. Hur skulle vi kunna leva i den? Alltså, det är en fråga som är utav Paulus så formulerad så att det ska stå klart vilken orimlighet det här är.
Så man har ju resonerat som så att nu har Gud tagit på sig allting. Vi är svaga människor och vi vill göra Guds vilja. Väl? Men det är ju inte längre så att det gäller någon lag för oss. För man blir ju inte rättfärdig utav lagen. Kan ju aldrig bli rättfärdig utav det. Utan endast genom Guds rättfärdighet. Han har utfört det. Nej, man blir inte rättfärdig utav laggärningar. Men Guds rättfärdighet innebär ju att denna rättfärdighet gäller i sin fulla kraft. Således rättfärdiggörelsen, rättfärdigförklaringen är genom Guds nåd på grundval av detta. Han har uttagit oss genom korset som är från begynnelsen ur mörkrets makt. Så att vi är försatta in i hans rike, men endast den som tar emot det som han ger. Och så har också då Jesus gång på gång ända till, då som det framställt i evangelien, ända till det sista samtalet inskärpt detta. Om ni håller mina bud. Att leva i Kristus, det är att bevara, ha levande för sig, hans bud. Det som han har överlämnat. Att således lyssna till honom. Och där tar vi nu från Gamla testamentet upp detta Abraham. Det är mycket väsentligt. Man lägger märke till att romarbrevet är ju skrivet till både till dem som församlingen, kan man säga, kyrkan i Rom. Och där är det såväl till judar som till icke-judar. Nu är det så här som i det övriga brev, till exempel Korintierna, där vi kan anta att den övervägande delen var före detta. Icke-judar, det var icke-judar. Hedningar betyder ju egentligen icke-judar, således icke-israeliter. Så att det kristna, det heliga i Korint, det kallas ju för hedningar. Vad är det för det? Det var hedning-kristna som man ju sedan har kallat det. När han nu talar om Abraham, är det då sagt endast till judarna som vet det som förut har varit judar, som har växt upp så som judar, och nu är judar, och till vilken Gamla testamentet är givet och som har fäderna, bland dem Abraham, så att de kan kunna begripa det, det har någonting att säga dem. Men däremot när vi nu talar till icke-judar, till vad säga människor under vår tid, Paulus skriver ju till alla kommande släkten. Det hör tillsammans med helig skrift, romarbrevet, var liksom alla det brev som är bevarat av honom. Från början skrivna för att föreläsas vid gudstjänsten. Vi skulle säga som vi här från altaret, så som endast helig skrift
kunde göras. Ingenting annat kan föreläsas i gudstjänsten än det som är helig skrift. Och väsentligt för helig skrift är det att det bevaras från släkte till släkte. Det är Guds ord som är överlämnat för att bevaras och lämnas vidare från släkte till släkte. Så det sa ju alla fromma i alla tider, så länge fromheten fanns, haft såsom någonting upplevt och självklart att allt som står här är skrivet till den som läser det i detta nu, vilket nu det än är, alltså i denna stund. Och Paulus talar således till, så säga, denna tid som till rikedom om Abraham. Och det har så en stor betydelse. Abraham såsom trons människa. Vad betyder, hur kan det göra? Abraham betyder någonting. Liksom det i Korinthierbrevet gång på gång hänvisas till Gamla testamentet. Det är för dem den heliga skrift som dessa icke-judar får lära sig. Jo, Abraham är ju den om vilken det uttryckligen sägs att han ska bli fader för den som tror, en folkens fader, hedningarnas fader, som han själv Paulus uttrycker det. I honom koncentreras det här mysteriet med utkårelsen utav Israel. Här sätter nu Paulus emot vartannat som vi hörde. Detta, vad det betyder från Guds sida i Guds verksamhet och vad det utvecklar sig till i det Israels folks historia. Vad betyder Israels utkårelse, som således är väsentlig och bestående för alla tider? Och denna tidsålder. Vad uttryckte det från Guds sida? Den skapande och frälsande Gud. Jo, detta att detta folk är utsett att ta emot hans ord och bevara det. Och ett modernt ord, representera, förvara Guds frälsningsvilja till hela mänskligheten, till alla folk och folkslag och trummor. Det står ju på Kristi uppenbarelse. Liksom fångenskapen i Egypten och befrielsen därur, vandring i öknen, det förlovade landet, utlovade landet, i sig själv i sin realitet, så som något som verkligen har hänt, ända ifrån början stod klart, så som uppenbarelse av Guds handlande i allt med Israel och därmed med hela mänskligheten och i själva verket hela frälsningshistorien, och som Jesus själv har uttryckligen förankrat det i, förankrat frälsningshistorien i och förankrat denna händelse i den sista nattvarden med sin läge, som ju var en påskmåltid i de efter. Det är en bild utav åskådliggör, inte bara en bild utan det verkar den Herren som frälser. Och så är Abraham den som i vilken det uppenbaras, den Gud som frälser och i vilken alla folk ska välsigna sig, prisa sig, välsignade prisa Herren och välsigna Herren för hans nåd.
står det ju. Det tillräknades honom. Den lydnaden att han lyssnade till Gud frälsare. Därigenom är han trons fader. Det tillräknades honom. Och det är skrivet icke allenast för hans skull, utan även för vår skull, vilka det ska tillräknas. Då vi tror på honom, överlämna oss som honom i full tillförsikt och endast hos honom. Av honom tar vi emot vårt liv. Honom som har uppväckt Jesus, som är han själv vår Herre ifrån det döda. Och som har blivit han som har blivit utgiven för våra synders skull och uppväckt för vår rättfärdighets skull. Och i den tron och i livet i honom och i lydnaden för honom är vi förklarade, rättfärdiga och frikända så länge vi lever i honom. Enda naturliga, nämligen